Minst sex personer har under måndagen dödats i en självmordsattack i östra Libanon, nära gränsen till Syrien. Det rapporterar flera lokala medier och nyhetsbyråer. Självmordsbombarna ska ha varit tre stycken och de ska ha utlöst sina bomber när de befann sig bland en grupp människor i staden Ka i Bekadalen. Tv-kanalen Al-Manar, som ägs av Hizbollah, uppger att runt 20 personer skadats. Bland de skadade ska det finnas libanesiska soldater. Samtliga döda uppges vara civila. Vad motivet är har ännu inte framkommit och ingen har hittills tagit på sig dådet. Libanesiska Röda korset vittnar om blodiga scener på platsen och enligt BBC har det sedan en tid varit oroligt och spänt i landet på grund av det pågående kriget i Syrien.